Vart är vi nu någonstans här? Leksaker. Karaktären Lille Mika. Här har vi Peter. Här har vi en kamera. Och här har vi galler för fönstren. Ja, vad kan man vara? Men det är galler för fönstren. Fast man hade tagit mer tid i anspråk. Ni har roligt på jobbet, hör jag. Det är så nära kylskåpet. Då mår vi bra. Nu är han här och filmar sig, hon här igen, som har ordning på allt. Vad heter den här släkten? Vad gjorde du då? Ser du inte ordning i det här? Vilken släkt är du på, Anders? Jag är på släkt 7 eller något sånt där. Ja, vi är på 762. Jaha. På det här blocket. Du kan inte bara ta på 7. Ja, det är lurigt här. Ja, vi har Peter Franzén som jag har velat jobba med många, många år. Och nu äntligen är vi igång. Äntligen, nu får vi se vad i alla världen är som vi ska göra här. Precis. Det är lurigt att sätta myggor på... Var en kriminell person. Ja. Här har vi ett ägg, det är mycket viktigt. Världens bästa jobb liksom, men de är fastiga så det blir ju det här problemet. Ja, det var liksom... Ja, vi lämnar dem där. De repeterar. Den här scenen är en av nyckelscenerna i hela tredje säsongen av Johan Falk. Och ja, det finns 3-4 nivåer i den nya säsongen som jag tycker är väldigt viktiga. Och som tar hela Johan Falk till helt nya höjder. Och jag ska inte säga mer, men nu börjar dramat på allvar. Nu stänger jag av här.